Här kommer en kort sammanfattning av några av den senaste tidens nätnyheter från 50 juli stiftelsens blogg, 50 juli.se. Och eh, vi börjar med EU-domstolen som kan vara på väg att eh, upphäva och ogiltigförklara lagstiftning som gäller datalagringen en gång till. Och Bakgrunden det är ju att eh, EU-domstolen har ogiltigt förklarat datalagringsdirektivet och säger att det bryter mot de mänskliga rättigheterna och vad detta har att säga om rätten till privatliv. Det vill säga att man får inte övervaka och lagra data om alla medborgares alla telekommunikationer utan att det finns misstanke om brott. Detta det har man eh, tidigare sagt när man upphävde direktivet. Man har sagt det när man förklarade den gamla svenska lagen. Man har sagt det till andra länder som inte eh, inte följer EU-domstolens beslut. Och nu är det Storbritannien, Belgien och Frankrike som är på tapeten. Och återigen så är generaladvokatens rekommendation till EU-domstolen eh, att eh, förklara de här lokala eller nationella lagstiftningarna ehm, och det är på samma grund som tidigare. Och det där är extra intressant för oss i Sverige, för här har ju regeringen faktiskt infört datalagring en gång till. Ehm, och den nya svenska datalagringslagen, den eh, lider av samma problem som den gamla, nämligen att den bryter mot EU-domstolens <laughs> beslut om um att man inte får lagra data och om alla medborgares alla telekommunikationer utan att det finns misstanke om brott. Alltså man får inte ha svepande övervakning. Um, så om generaladvokatens rekommendation står sig och det brukar den ju göra i EU-domstolen. Då hamnar vi i en situation där även den nya svenska datalagningslagen kan komma att omprövas eller ogiltigförklaras eller hamna inför rätta igen. I Bryssel så pågår nu diskussioner om hur EUs upphovsrättsdirektiv ska omsättas i, i nationell lagstiftning. Man har kommit på att det kan behövas gemensamma riktlinjer så att reglerna inte blir spretiga i olika EU länder, vilket är precis vad som håller på att hända när både Frankrike och Holland nu försöker lagstifta om så kallade uppladdningsfilter. Eller rättare sagt om licensieringskrav som kommer att leda till till uppladdningsfilter. Ehm, till exempel så säger ju upphovsrättsdirektivet att man ska göra upp göra undantag för memes, satir, kritik och andra former av så kallat ”fair use”. Vilket helt enkelt fransmännen och, och holländarna struntade i när de gjorde sin nationella lagstiftning. Så, så det är ett akut behov av gemensamma le, reg, regelverk här eller rekommendationer. För att implementeringen av direktivet ska bli likadan över hela Europa. Och här kör man ju fast. Vilket inte är det minsta oväntat, för det är ju precis det här vi har sagt hela tiden. Att eh, eh, om vi får automatiserad filtrering så kan de här automatiska filtren, hur avancerade algoritmer som än styr dem, kan inte eh, förstå vad som är parodi, satir, kritik eh, med mera. Alltså de här undantagen där man ska få använda skyddat material. Så hur man ska lösa det här, det är oklart. Men det är i vart fall klart att de olika plattformarna Facebook, Youtube med mera, oroas över att det kan bli många felaktiga upphovsrättsanspråk som kommer in och att direktivet kommer att överimplementeras. Vilket är vi precis var vi som kritiserade direktivet från början varnade för. Och slutligen så har vi några notiser som gäller automatisk ansiktsigenkänning. Och det här börjar ju bli en brännande fråga. Det är allt fler myndigheter och polismyndigheter runt om i Europa som vill använda automatiserad ansiktsigenkänning. Det prövas redan på sina håll. Det finns många företag som vill använda ansiktsigenkänning. Och det finns numera till och med appar och program för ansiktsigenkänning till exempel Clearview AI. Som innebär att man kommer att kunna använda automatiserad ansiktsigenkänning på sin smartphone. Och kolla vilka människor man möter mot de identiteter som det här företaget har skrapat upp på till exempel Facebook, och Youtube och andra sociala medier För att identifiera folk. Och det här är ju en smula obehagligt. Ehm, och ansiktsigenkänningen kan, det kan ju få rätt dramatiska konsekvenser. Ehm, när brittisk polis har använt ansiktsigenkänning bland annat vid konserter och fotbollsmatcher med mera. Ehm, så visade det sig att man får rätt mycket falska flaggningar. Um, we have a notice The force has been deploying the technology about twice a month at big events, including rugby games, royal visits and yacht races. It scanned nearly 19,000 faces at, spice, at a Spice Girls concert in May and identified 15 on a watch list, including nine incorrectly. Matematiken ger där alltså att det blev sex riktiga träffar på folk som man, man faktiskt ville ha tag i. Men nio felaktiga träffar. Alltså en majoritet felaktiga träffar. Och det här är ju någonting som, som ligger i systemet. Den här risken för, för falska positiva, alltså felaktiga flaggningar. Så systemet är problematiskt och det är ju då framförallt den som är oskyldig som har, har någonting att frukta. Skulle det visa sig att man har andelsdrag som är, är rätt så lik någon människa som är, är efterlyst eller sökt av Polisen. Så kan man ju drabbas av rätt stora problem om den här tekniken finns tillämpad överallt. Men nu har EU-kommissionen en liten läcka till Euroactive. Jag har arbetat fram ett vitpapper, ett arbetspapper alltså. Som säger att man vill införa ett tidsbegränsat förbud på 3-5 år för automatiserad ansiktsigenkänning. Medan man funderar igenom vad det här egentligen kommer att innebära och vilka riskerna är. Och detta är ju lika glädjande som oväntat får man väl säga. Men det är inte säkert att det blir ett sådant förbud för man kan kallt räkna med att EUs medlemsstater i ministerrådet de kommer inte att vilja ha ett sådant förbud. De kommer att vilja använda automatiserad ansiktsigenkänning så fort det bara går. Och detsamma gäller nog en del EU-myndigheter till exempel Europol. Ja, det här var några av de saker som Just nu är aktuella på 50 Juli-stiftelsens blogg. Du följer utvecklingen på 50juli.se.